Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Racket Center i Karlstad. Nu är inomhussäsongen igång. Och Elektra Lindblad. Ja, då ska ni känna hjärtligt välkomna till ett nytt hockeymagasin här på Glimt TV. Och vi har fått ett spännande besök så här i novemberbreaket här. Thomas Fröberg, välkommen. Sportchef, general manager, Oskar Sam. Välkommen. Ja, tackar. Hur mycket reser du rör dig nu? Ja, man har tänkt sig mer än någonsin. Jag har varit i Finland och jag har varit i Tyskland. Så inom 14 dagar så visst är det mycket resande i det här jobbet. Du åker till de olika länderna, hur mycket spelare tittar du på? Ja, jag åker till Tyskland så är det en specifik. Sen tittar jag kanske på några fler som är ändå där. Och annars du reser ni till Oskarshamn. Ja, du har kommit in i allting nu. Ja, det gör jag, tycker jag. Jag brukar ta en, om jag åker neråt så brukar jag se en match på vägen neråt. Och åker hemåt så brukar jag se en match på vägen hem. Så. Nej, visst blir det många mil i en bil, det gör det. Ny säsong här också för dig i Oskarshamn här, och ni var ju kraftigt nedlagt på den var tidigare här då, och blev av med Verna och Boma och spelare som ni vill behålla då. Hur resonerar du här i våras? Nej, vi visste ganska tidigt, jag gav Boma ett kontraktförslag och Verna var ju klar ganska tidigt, och det är ju så när vi ligger där vi gör i tabellen så är det klart att Max och hans agent vill ju veta vart han ska vara nästa år, och då visste de inte om vi skulle vara kvar i serien, så jag köper Hanses resonemang att han lämnar. Sen vet jag ju att pengarbörsen kanske var lite större än vad jag har att erbjuda. Boma ville avvakta, och när han väl bestämde sig för att gå till Malmö så ringde han upp mig. Och då hade jag inte faktiskt han i mina planer längre. Så jag var lite nervös när han ringde först. Men då var det svaret att han var. Du kanske inte kunde matcha hans... Absolut inte. De pengarna fanns inte kvar. Så det, nej, det var bra. Men Verno som vi hittade där, han är ju storstjärnan nu i Leksand. Ja, jag såg han hade bästa siffror. Storstjärna i ligan. Han har bästa siffror, såg jag i SHL-historien. Såg jag. Så det, han är... Vart heter du honom? Ja, det är ju så. Jag tycker att vi hade bra en agent där som låg på med en namn. Och när vi väl började kolla upp den så såg vi direkt att han skulle kunna passa in i vårt sätt att spela med den fart. Många kan säga, ja men han passar. Men för våran del så skulle han passa in i den... Som Filander vill spela, och även lite grann, ja klart. Men Filander och Kärnqvist tyckte det såg bra ut, och då körde vi på honom. Sen då sommaren, hur har planeringen sett ut där då? Du har ju fått fyllt på med... Ja, spelare. Väldigt många nya har vi, men vi tittar på att det ska stämma in i det sättet vi spelar på. Och vi har ju fått oerhört mycket kritik på backsidan där, men jag var slutade ju att följa media till mig för att jag blev nästan irriterad, så negativt var det, men... Vi tycker att de passar in både defensivt och offensivt, och vi valde backar med som är pucksäkra, kan jag säga. Men och ja, där följer väl ut, tycker jag. Det är bröderna Soholna där också, det, jag såg dem själv och jag tänkte, det här är ju någonting, och det är två väldigt kompetenta hockeyspelare. Ja, jag började med Hynek, jag ville ha dem i februari förra året, det fattar jag att det egentligen inte funkar. Sen började vi med Hynek, och då fick vi lite hugg på Hynek. Jag gjorde väl några filmer och lite grejer där och skickade till dem hur det kunde tänkas bo och alltihop med ifrån hur barnen skulle trivas, eller barnet som är liten då givetvis, men hur det skulle vara att bo där och hur hallen och arenan var runt. Och han började bli mer och mer sugen. Thomas har alltid varit en kille som vill avvakta länge i sina kontraktsbeslut. Och sen när det väl fick möjligheten så skrev jag Hynek på, det fanns ju Sarna, då fick jag väl kanske göra en liten rokad för att vi skulle lyckas där med Tyler som gick till Rögle och lite grejer, och då löste det sig bra med Thomas. Hur har förväntningarna varit i Oskarshamn i år då, när du ändå, för att de flesta har ju tippat att ni åker ur? Ja, alla tippar att vi ska ligga sist, så är det ju, och alla tippar att vi inte hade det i början och vi hade inga målskyttar, och vem ska göra mål i det här laget, och det skulle inte någon göra, och nu helt plötsligt så har vi ganska många målskytter, så det, jag tycker att vi har väl visat över i Sverige att det är ett bra hockeylag och de älskar att vara där. Och vi har väldigt bra svenskar som vi hade mött innan säsongen
som vet hur de, vad de tyckte att de skulle göra med alla utlänningar som kommer för att de ska trivas i gruppen. Så det, och det är otroligt viktigt att svenskarna klarar av det. Men det gäller ju det där att få spelare som blir bättre under säsongen också. Jag tänker på Karlqvist nu som har varit runt i Allsvenskan. Han har gjort 30 mål där någon gång. Men ja, nu är han ju ändå, nu är han ju på topplistan på overall i ligan här, poängligan. Då, och då är det även Ström, Kim Ström då, där som har, hade svårt att platsa nere i Malmö. Ja, det gäller det. Ja, han är det Rostar? Ja, nej, de är... vad ska jag säga? Vi var ganska tidigt på Karlqvist egentligen. Det var första vi gjorde klart med omgående, kan du säga. Vi såg en potential där. Eftersom man är duktig med puck. Och många klagar på fötter på honom. Vi ville ha snabba spelare, men vi tyckte inte att han var så sagt färdig, måste jag säga, när vi tog in den. Och när man ser hur han har tränat under sommaren och följer på ett annat sätt. Så jag kan inte förstå vart de har hittat att de säger att han var lite kraftig och att han har varit dåligt fystränad. I vår värld så är han en toppidrottsman. Hur mycket skiljer det på de olika lagen och så är hur tränar man? Ja, jag säger att tränarkonstellationen är ju, det finns ingen viktigare. Jag tänkte på hur fysen på spelarna. Ja, om det tycker jag att vi har en bra fystränare som nu är det andra året han följer på många. Jag tänker generellt i ligan så. Ja, det vet jag inte. Det är olika. En del är ju rädda att förlora så vågar de inte träna emellan till exempel. Vi kör... Nej, men när den kommer in i det där att den har förlorat några matcher då... Ja, då är det lättare att tumma på grejer. Men det blir bekymmer på sikt. Ja, det gör det. Tycker jag i alla fall, eller vi tycker det. Och det är klart att det är svårt att köra fyspass, men då kör vi. Ja, vi kör någonting varje dag, det gör vi. Sen behöver du inte stå och mata på bänkpress och sådana grejer eller benböj, men det är ett bra upplägg i lag med Filander och fystränaren som driver det där dagligen. Sen är det inte alla som gör samma, det passar inte alla, men spelarna har köpt det. Nu var det ju lite osäkert i somras om det skulle bli publik och sådär, och alla lagen har ju fyllt på. Det har fyllts på överallt. Jag vet, jag pratade med dig någon gång, kommer de att fylla på? Ja, de kommer att fylla på. Ja, så det. Vad säger de ligan så långt? Ja, jag tycker det är en bra liga, tycker jag. Sen är det ju att vissa lag inte är där de ska vara. Jag tycker fortfarande vi ligger sjua. Vi är med och hugger. Sen, ni har dubbelt många poäng som lag 13 nu. Ja, den är tuff. Jag vet hur det är. Det är många som att jag tippar i lag 13. Mm. Det är många. Det är tufft att vara där. Och varje dag får du... Vad ska jag säga? Kritik får du ju. Den får du leva med. Så sett, men det bästa är en tufft att ligga där nere, helt klart, så är det ju. Men det är lättare nu för mig att få in en ny spelare till nästa år till exempel. Ja, när ni börjar då etablera er, menar du? Ja, stämmer. Och när vi ligger där vi gör ligan och vi ser att tränarna är så pass duktiga och utvecklar spelare, så den är viktig. Det är en jätteviktig detalj. Mm. Och du tittar på de här topplagen, det är ju ett gäng i toppen. Det är, vilka är det som du har sett som du har känt och du har sett som, ja, som har varit riktigt bra? Frunna har jag tyckt varit, är ju där. Nu har de ju fått lite tapp på lite skador som gör att de kommer att sjunka lite grann i tabellen på sikt, det tror jag. Men Rögle, bra. Jag tycker Rögle har varit det bästa laget vi har mött. Leksand också var bra, så det är många lag där. Men det är som Rögle, det vi pratade om lite innan tidigare i våra hockey. De har på något sätt kommit rätt med det mesta. Det de gör just nu blir rätt. Ja, de får alltid positivt. Det är inte bara det, så är det positivt. Det är kanske duktiga på särskild korv till och med. Ja, det är nog den bästa korven, tror jag. Ja. Där. Nej, de får mycket cred för allt de gör. Och då har de kommit ganska långt, tycker jag. Spelarna vill dit. Jag pratar nu när jag var i Finland och det är många som kan tänka sig att sätta sina spelare som de har över där och som de gjorde med Gert Rory till exempel i Växjö förra året. Så de har lyckats. Det var så nära, någon sa, det var så nära ett NHL-lag som utav svenskarna. Var det närmast att ha en organisation som var som en NHL-lag? Ja, det kan nog stämma säkert. Jag har ingen aning vad de har för skillnad mot vad de har i Karlstad eller vad de har i övriga. Så det vet jag inte, ingen aning. Men de har jätteduktigt neråt, de har skills... Tränare på ungdomssidan. Vi försöker att komma dit med Oskarshamn också och göra i ordning så att vi har mer bredd på neråt, kan jag säga, som blir bättre tränare på ungdomslagarna. En sammanfattning här då av hösten så här långt då.
för er andel? Hela föreningen växer ju, så det knakar in, och hela föreningen har växt ur lokalerna. Så det finns ju ingen negativt mer än att det måste till en ny arena. Annars så kan det bli tufft framöver och växa. Men blir arenan klar ännu, som jag tror att det får svartecken på, eller klartecken på inom kort, så då exploderar det. Hockeymässigt, och spelare som du var överraskad på då? Ja, det är i stort sett allihop tycker jag. Jag tänker, du fann ju en Brace där ifrån Danmark. Finns det spelare i Norge, Danmark, Finland, alla länder som är på den här nivån? Danmark är ytterst sällan det kommer fram igen. Och då gäller det att ha en bra kontakt tycker jag på agentsidan som jobbar in. Det är inte bara att ringa och säga att det finns en. Sen när vi väl började kolla på han så tog vi kvaliteter in vi också. Så det är viktigt. Kontaktnät är otroligt viktigt. Men det är skillnad på tempo, det är skillnad på träningsdos, det är skillnad på allt. Ja, det är. Press. Det är helt klart, men en del av dem har varit lite grann. Vissa har ju gått till universitet i många, många år och väljer den vägen före. Sen hoppar de ut och spelar någonstans och så har de ändå en liten stegring i kroppen. Och det tycker jag vi har fått ganska många träff på faktiskt. En sak som jag har tänkt på när man gick in i den här säsongen så visste man ju inte om det skulle vara någon publik, och nu är det ju fullt påställd här. Det här innebär kanske att det kan frigöras resurser så att det kan hända ännu mer än under vintern. Ja, det gör det. Och sen finns det ju det finns någonting som heter incitamentpengar som också tillkommer till lagarna på. Så det kommer en extra peng där. Och då gör det att det kommer, och jag tror att det finns mer pengar än vad vi idag för i stort sett alla lag. Sen är det alltid att du säljer någon spelare eller gör av med någon spelare. Så det kommer in pengar, men det får inte bli någon hysterivärvning, utan det måste ju vara in och höja. Vi har ju ett problem om vi skulle ta in en forward idag som det funkar. Och vi får tillbaka två nu till exempel som kommer tillbaka in i spel nu mot Örebro. Och den är... Det är inte bara att komma in där, utan vi har ju faktiskt vunnit hockeymatcher utan dem. Och nu ska de komma in, så det blir ju två nyförvärv som kommer in och stör i gruppen lite grann. Det ändrar ju kanske hur mycket en del får spela och sådär. En stor ändring blir det på ett par matcher, det gör det. Kommer ni kommer vara vaksamma på vart att ta vägen det här då? Ja, vi är med varje dag. Men spelarna som har varit skadade är ju toppspelare i SHL, så det... Det är klart att det är två nyförvärv som kommer in för oss. Så är det helt klart, men det blir en hierarkiändring där gör det. Du har ju fått ännu en gång då, så har du fått leta lite grann för att finna spelare, i och med att du tappar de kanske två bästa här nu då. Vad ser du era möjligheter där framöver i vinter? Vad tänker du? Jag vet ju, det var någon som sa före ni kommer vara där, när det var Sanne Lindström, någon som har sagt till att ni åker ur och ni kommer vara där. Men nu är ni ju där uppe. Vad ändrar er målsättning då? Eller? Ja, vi spelar på ett sätt som inte många andra gör. Vi har ett spelsätt som jag tycker är otroligt bra, och spelarna köper till full och så de vet exakt vad de ska göra. Så jag känner en trygghet. Ibland är det nästan så förra året så kände jag nej, då blir jag torsk. Vi låg under med kanske, eller ledde med 2-1, och det blev 2-2, det visste vad som skulle hända. Nu känner jag ingen, inte mot något motstånd, utan jag tycker att vi har varit spelförande i många delar av matcher, och då tycker jag att vi kan överraska så in i bomben. Så jag tror ingen av de här lagarna vill möta oss, för det är så vi tränar på dagligen, och de som möter oss har ofta kanske bara tränat på att ha haft en genomgång innan. Så de har tufft att ta oss på ett sätt. De tror att de kan ta oss, men helt plötsligt så är vi där. Och får vi ofta 3-2 och 2-1 när vi går i samlat. Och gör vi ett misstag här och där, det har ingen betydelse. Vi har mer målchanser än många andra lag när vi har mött dem. Powerplay? Ja, den är grym. Alltså den pucken går, vi har två bra powerplay-enheter måste jag säga, men... Så det är, när Olofsson är med och styr den med Sarina in där, så det ser riktigt, riktigt bra ut. Vart är du i fas här nu då? För du jobbar ju på den här säsongen, men du har bollar igång framöver, både kortsiktigt och långsiktigt här. Ja, det har jag. Men hur ser marknaden ut då? Ja, nu ser han mycket lättare ut för mig kan jag säga än vad han gjorde förra året. Då var det ingen idé. Nu är jag väl på att spela redan, om det är så att jag vet att jag kommer att tappa någon, så har jag i stort sett den klar som kan ha satt dit på en ny position.
säg här om du tappar en om en och en halv månad här då. Du har lite sprut. Ja, då har vi namn som vi kommer att gå på. Det har vi. Även om det skulle vara en nya namn så finns det en namn redan som vi har satt upp i vårat lilla pussel. Du är ju härifrån och du känner ju till det att hockeyn är superstort intresse här för hockey. Vart i alla år. Hur är intresse i Oskarshamn då? Det är lite nyare där. Ja, det är nyare, men intresse är ju, jag ska inte säga att det är samma. Färjestad är ju en grym, det är mycket mer människor, det är mycket mer så sett, men intresset, alltså när du går i stan där nere i Oskarshamn så är det ju, nej, det finns ingen annat än ishockey. Så den intresse är lika stort på det sättet. Det är bara att det är mindre invånare givetvis. Men, nej, det är grymt intresse. Men du har ju inte den största plånboken utav allihopa. Det gäller att lägga tid på och ta reda på, scouta och allting här. Så. Ja, det är väl så för alla egentligen? Jag tror att även om du hade dubbelt med pengar så skulle jag jobba på samma sätt. Det tror jag, för det är viktigt att få att du blir attraktiv på de som kommer hit. Det är inte bara att köpa in färdiga namn konstant, utan det måste vara någon som driver. Att de ser att det är utvecklingsbara killar som kommer och att tränarna utvecklar dem helt enkelt. Så det är väl det. För det är ju så att om ett lag köper en hel massa spelare och så där, det är ju ena delen av det, men sen så ska det fungera också. Ja, så är det. Och det har de väl inte lyckats med innan riktigt med det manskapet de har. Så är det ju. Men man kan ju aldrig räkna bort dem, men mest har de väl, det finns ju ingen som är nöjd. Så är det ju. Nej, men är det något speciellt när Oskarshamn möter Färjestad här när du sitter här? Och det gör jag ju. Men jag måste ju vara när du... Så är det ju helt klart. Du är ju närområdet. Så är det ju. Jag känner ju mer folk när jag runt i Karlstad så sett. När jag skulle sitta och åka till Ängelholm så känner jag ju ingen folk där. Här känner jag ju, då sitter ju mycket av mina släkt och vänner sitter ju och tittar på matcher. Så visst är det ju en speciell känsla där. Men det är nästan värre tycker jag att möta sin egen son, om vi skulle jämföra det så. Det är så är det ju, Anna och när jag möter Färjestad. Jag måste en fråga där, det är Linus Omark där som har dominerat i KHL i 5-6 år och sånt där och varit på topp över en poäng per match eller runt där. Och han saknar, tror jag, att spela med en sån kille. För ja, den ska jag ha ögon i nacken. Han är ett steg före, så det gäller ju att du själv är med. För är du inte med på sådana grejer så tror jag inte Omark vill spela med dig, om man säger. Han är ju på en nivå som är hög. Det är han helt klart. Tycker inte om när du lägger dumpar puckar ner i anfallszon och så. Han vill alltid gå kontrollerat. Då. Så han skulle passa in i Oskarshamn. Skulle han passa in. Men han är duktig. Det är han. Jag har sett varje match med honom och det har sett riktigt bra ut tycker jag. Har lönerna gått upp på spelarna här igen eller? Det gör det säkert. Det blir ju alltid mer tv-pengar och allting som kommer in. Och när du står där så är det säkert några högre, lite högre löner. Sen kanske inte jag har högre, men jag får anpassa mig lite på de som har kärnpengar och de som inte ska tjäna pengar. Så det är svårt när du har lite baktunga kontrakt som många lag har. Så kan det vara lite jobbigt när du ska plocka in nytt. Nu har ni lite matcher fram till jul här. Vad har du för tankar och förhoppningar och så? Vi ligger jättebra med, tycker jag. Jag ser med... Nu möter vi Örebro. Förr och går tillbaka 10 omgångar så var jag mest orolig för att bottenlagarna som ligger där nere i botten så här, skulle ta poäng, men och vi inte skulle ta. Nu är jag med och tittar uppåt lite grann och det kanske är fel av mig att göra, men vi inom vårt lag har den målsättningen i alla fall att vi ska komma topp 10. Det har vi. Sen har föreningen inte riktigt den än, men vi som lag har den. Det har vi. Hur är pressen där nere då? Just nu är ju allting frid och fröjd. Det är ju alltid så, vinner du åker matcher. Men jag tänkte när du hade 16 raka där. Ja, den var ju lite annorlunda. Det kan jag ju säga. Jag har ingen minne, jag brukar säga, från att vi har förlorat 8-9 till... Helt plötsligt sa jag att det var 16, så jag måste ha varit, jag kanske var på Kanarie, jag har ingen aning. Jag var inte på Kanarie, men det kändes extremt. Det var bara rullade bort. Ja, det gjorde det. Så den är hemsk egentligen. När du, sen har du några oavgjorda med det, men det räknas ju inte när du inte vinner hockeymatch. Jag vet, du nämnde någon gång att när du går runt och tittar omklädningsrum så tittar du, när du värvar oss, det är vilka smart med att vinna mycket. Ja, så är det. Det gäller ju att få in en känsla i så att de kommer med lite vinnarkultur i kroppen. Skulle du plocka in bara sådana som har varit med och förlorat så kan det vara jobbigt. Men
Det är mycket små grejer som man ser efteråt nu när allting fungerar, vad en har gjort. Både jag och Philander har gjort ihop för att få den här gruppen att funka. Det låter så klyschigt att ja, men nu funkar alltihop, men det finns ett stort, men tänk på att det är ganska många inblandade i så att det ska funka. Och det är inte bara jag och Philander, utan det är mer allt från materialen till att ha en bra läkare, att ha en bra sjukgymnast, att allting bara funkar, att det inte ska vara någon gnäll någonstans, utan det ska vara positivt. Det gäller att hitta flowet liksom, som vi pratade om Rögle förut. Frölunda kanske är lite i flowet nu, Leksand, men det är ju sådana som inte hittar in i flowet heller. Ja, så är det ju. Men ofta jag kan tycka att det är vissa, om du har en tränare som är som spelarna vet att det funkar och så att du utvecklas där och du vet att du tränar mycket, så vill de gärna gå dit. Sen finns det ju spelare som inte vill gå till en del klubbar för de vet att de tränar för hårt, till exempel. Som det kanske är 30 år och då kanske du inte vill åka till något ställe där du vet att det tränas alldeles för hårt. Så det är ju upp till vilken spelare som köper. Martin Philander klar för en fortsättning. Vad händer med Thomas Fröberg då? Ja, jag ska väl neråt här nu och så ska vi väl ta en diskussion i morgondagen. Det finns ingenting. Jag blir nästan irriterad när jag läste att jag som en platsannons under i tidningen igår. Men det finns ingen att jag skulle lägga ut mig själv på. Att jag skulle göra att jag inte har kommit överens med Oskarshamn. För det är den små detaljer som jag bara vill att det ska lösa sig för mig privat, kan jag säga så. Jag hörde Rosa Abrahamsson där som pratade i Sportbladet där att du var på GT Färjestad. Ja, det har jag också hört, men den har jag aldrig hört någonting. Och det är alltid mycket spekulationer. Ja, så är det. Visst, jag har gjort bra resultat så där, men Valla har nog sin teori hur han vill att det ska funka. Det finns aldrig, det är inte bara så att han blir anställd på en kvart 20 minuter, utan han har en grej som han har står för och säkerligen lagt upp för styrelsen och alltihop så att det ska funka. Och jag har min teori hur det kommer att se ut då. Men framöver, och det ska bli kul att se om jag har rätt. Thomas Fröberg, ska jag säga general manager? Jag tyckte det var, när jag började i Oskarshamn så tog jag bort den, så jag ville hellre vara sportchef. Jag vet inte om jag hade samma, det enda jag var intresserad av det var om jag hade samma makt, men säger det makt, alltså att jag hade samma mandat, ja, och vara sportchef. Och då sa han, ja det har du, inga problem. Och då sa han, gör mig till sportchef. Jag tyckte det låter så illa att vara i min lilla värld. Okej. Då säger vi Thomas Fröberg, tidigare expert Glimt TV här. Ja. Stort tack för att du tog dig tid. Ja, tackar. Och till er andra, ni följer väl Glimt TV på Zappa, Telia. Tele2 nu då heter det, där tidigare kom hem. Och sen så finns vi på glimt.tv. Ni hittar oss på YouTube. Och ja, ha en bra fortsättning här i mörkret. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Racketcenter i Karlstad. Nu är inomhussäsongen igång. Och Elektra Lindblad.